Sagan Smeden kan vid första läsningen ses som ganska enkel. Den kan nästan sammanfattas i tre korta meningar. En smed formar saker av ämnen. En smed behandlar sin son illa. Sonen dör men återuppstår. Men precis som i alla Trotsigs verk så döljer sig en djupare mening eller betydelse i en till synes enkel text. Den här kan till exempel läsas som en parafras av Jesus återuppståndelse. Den kan läsas som en skapelsemyt av hur människor formas ur material och får liv. För det är just vad läsaren för med sig själv in i Trotsigs texter som kommer att avgöra den slutliga tolkningen. Och samtidigt kommer du tolka den annorlunda när du läser den vid ett annat tillfälle och tar med dig någonting annat. Och det här är ett av de sätten som Trotsig har att verkligen komma nära in på livet av sina läsare.